Var befinner du dig just nu? Jag menar inte geografiskt. Var befinner du dig i livet just nu? Söker du liksom många andra efter platsen där du har känslan av att ha hittat hem? Är det kanske tryggheten i familjens och hemmets varma vrå eller i storstadens pulserande myller? Det är frågan. Eller är det som jag, på platser där fjälltoppar kastar långa skuggor i midnattssolens ljus, bland viskande forsar och vakande fiskar? Där har jag hittat min mening med livet. Har du hittat hem? Om så är fallet, stannar du upp ibland och funderar på hur du kom dit? Men titta, där är min gamla karta. En karta som vid första anblicken bara ser ut som en helt vanlig fjällkarta. Fylld med lockande jockar och hemlighetsfulla scen. Men också med personliga anteckningar från oförglömliga äventyr. Anteckningar och små krumelurer som var och en bär på historier från en svunnen tid. Historier om storrödingar, brustna tafsar och glada skratt. Nästan som en dagbok i kartformat. Tänk om man hade haft en sån där karta i sitt livs begynnelse. Inte en vanlig fjällkarta förstås, utan en sorts livets atlas. En karta som visade vägen till meningen med livet. Där livets stigar och vägval är markerade. Och där du slipper alla dessa till synes oviktiga val som du gör hundratals gånger varje dag. Som en gåva från tidigare generationer. För hade det inte varit för generationer och åter generationer av livsöden, hade du inte suttit där idag. Hade livet då blivit enkelt, skönt och smärtfritt? Eller bara tråkigt och förutsägbart? Toma,
Tomas, har du spottat på din fluga eller? Ja då. Ja, men då så. Knappt hoppa. Och värst vad lugnt det blev nu då. Åh, den var fin. Den var fin. Den är väldigt fin. 47. Men skaparen, om han nu finns, hans vägnar är outgrundliga. Ja, för det blir inte alltid som man hade tänkt sig. Tillåtelse kommer på e-post om få minuter. Va? Är det sant? Ja. Det var ju det jag sa, Thomas. Nej, men jag har svårt att ta in det här nu, Markus. Skriver... Läs det engelska. Tillåtelsen kommer på e-post om få minuter. Det är, tillåtelsen, det är ju inte det är, avslaget. På norska så är det också som jag tror att det är. Det kan inte vara så olika. Så att tillåtelse betyder avslag. Nej, precis. Det är tusen inte. Tack, älskade Mårten. Mm. Nej. Precis, gör några hjärta emojis. Ja, men det ska jag göra. Det är fan inte klokt. Snacka om ju sista, så här, en 30 sekunder i 12. Ja. Solen bryter fram genom molnen, landningstillstånd, life is good. Adminstrul mellan olika instanser. Nej, men vi har ju kämpat med det här landstillståndet sen i början på juni. Vi har ju, det är folk på norska kommunen som har gått på semester, de har slutat, de är sura. Hur som helst så löste det sig med att vi fick ett positivt besked för en timme sedan att yes, vi får landstillstånd. Hurra, trodde vi.
kommer in glad i hågen, viftar med det på Kallax kontor. Då säger de att då måste de söka ett nytt tillstånd för förtullning och något annat mumbo jumbo som jag inte ens orkade lyssna på då. Markus Hoffman som har lite mer som ja, han in och ställer en frågan lite med större skärpa än vad jag gjorde. Men filma inte det. Okej. Det klipper vi bara, eller också det använder vi inte. För att även om han har gett oss tillstånd att landa så måste de skicka i sin tur till någon annan, tydligen. Så att tillstånd är inte samma sak som tillstånd. Nej, men du får min. Ja, vi tar dem för. Och sen finns det tillkommande. Så tack för att de i Norge håller på att slasa och hasa. Så kan vi inte landa. Så vi får se om de med något samtal till någon tullmyndighet i Norge. Får vi se om de lyckas ta sig runt det här admin-krånglet helt enkelt. Så att spännande fortsätter följer. Vi har fortfarande halvtimme på oss innan vi ska lätta. Det löser sig. Det finns en plan B eller? Ja, det är, någon plan B finns ju. Det finns massa vatten. Så att, nej, men det gör det. Vi ska titta på kartan så löser vi det bara. Det blir bra hur som helst. Kanske behöver du motgångarna längs vägen för att livet ska bli meningsfullt. Livet är glädje och sorg i med- och motvind, det vet vi. Det är bara att gilla läget när vindguden Eon piskar upp vita gäss på selen. Skruva lite på kompassen, ta ut en ny riktning och fäst blicken vid horisonten. Förhoppningsvis kommer du ut på den andra sidan. Något klokare och aningen mer väderbiten. Fattar att det finns folk som vill åka till Mallis. Herregud. Vad är det för människor? Ja. När de kan ha det här, svensk sommar. Men nu verkar ju i alla fall vinden avta lite. Där! Ja, den är skitstor! Ja, har du en fin på där eller? Ja, den är fin! Snyggt! Ja, kom igen då! Kika på det, så kan det finnas. Nu har han. Nu har han. Vi har definitivt lunchen. Oj, oj, jävlar! Det är ju ett tips från coachen. Stäng helt tälten när ni går ut. Då har ni inte den möjligheten att vara liksom hoppboj. Men vad fan? Hörru, Tordis, kom här nu! Kom hit! Har du någon gång tältat under en rejäl storm på fjället? Krupit ner i din sovsäck när vindarna försökt slita ditt tält i stycken? Vaggats till ett smattrande regn på tältduken som aldrig tycks avta? Även då känner jag mig hemma. Ja.
Känslan att vakna i morgontimmen och lyssna till tystnaden. Ljudet av vatten som brusar. Fåglar som kvittrar och insekter som surrar. Bättre än så blir det inte. Efter mycket om och men så kom Markus från KALLAX FLYG förbi och gjorde vår dag. Men, vi har fått deras tillstånd att flyga till Norge. Han berättade att vi kunde fullfölja ursprungsplanen. Vad är det som gör flugfisket så magiskt att det upptar det mesta av somligas liv? Har du sett något vak eller? Nej, ingenting. Det är bra. Nej, förutom det är på min fluga, men inget. Skulle nog behövas några grader till för att det ska komma igång. Kan det bero på att en fisk du vill fånga oftast lever på vackra platser? Och att man på de platserna kan fylla sina lungor med frisk luft samtidigt som man låter själens ben dingla över kristallklart vatten. Att bara få känna lugnet och lyssna på en tystnad som enbart bryts av ljud man älskar. Som myggsurr, fria forsar och ljungpiparens rop över kajda fjällheder. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Det där var nog öring. Kom hit istället, det var kokar här ute, Thomas. Är det kanske den spänningen som alstras när flugan precis har landat på vattenytan, kast efter kast efter kast? Där satt den igen då. Titta. Ja, jävlar, det här. Nej! Eller kan det vara ögonblicket då fisken äntligen stiger med en stilla förhoppning om att du just har krokat dina drömmars fisk. Där, där. Det var knappt så du såg ytan ens. Jag försökte vara lite smygare den här gången. Nu då? Kanske är det så. Så då, tack. Att få stå mitt i allt det här, med ett flugspö i handen och fötterna i älven. Det är en ynnest och något vi till varje pris måste bevara till kommande generationer. Där! Oh! Shit! Jag bombdrog! För detta måste vara meningen med livet. Det är faktiskt så att jag längtar lite efter mygg och knott. Ja, hellre dem än regn och blåst, kan jag säga. Ja, lätt. Lätt. Nej, en sån natt till behöver vi inte. Utan nu, det känns ju som att turen har vänt med allting. För vi får ju ändå kalla det för tur, det som hände idag. Ja, verkligen. Och jag ska inte säga så kanske, men jag tycker nästan att vi var värda att det vände. Ja, ja. Hade det lite kämpigt.
Även om det... Nej, nu går jag ut och drar den. Nu går vi och firar. Där satt den. Där satt han. Där satt han. Allt på en gång. Ja, det är lugnt. Den ser fin ut, va? Där! Ja, oh. Nu jävlar du! Vilken fena! Kom igen! Ska jag hova eller? Jag är så stor så du inte får plats i hoven. Så, där. Hej då. Där. Fick du det på fel? Jäklar, vilket nice. Det här är nog öring. Ja, det är en öring. Det är våran tartar. Jag har tartaröringen, Thomas. Bra! Ja. Ja, den här är perfekt för oss. Ja, men den är väl lagom. Vi kan knappast få en bättre matfisk. Det blir en fin färg på våran tartar, det kan jag säga. Visst ser det väl orange ut? Jajamän, det ser jäkligt fint ut. Nej. Och sån här inlagd ingefära till. Så det har vi. Verkar det bra, Torres? Har du kvar det också? Ja. Det är klart. Jag kommer inte ihåg att du köpte någon. Nej. Det la jag i löndom. Nere. Då kör vi. Det finns ett kryss på min gamla karta som markerar en alltid efterlängtad plats. En sällsynt vacker och mystisk liten fjällsjö som i alla tider har kallats för Genesarets sjö. Med tanke på vattnets förföriskt gröna färg och bergets skrämmande svärta kan jag inte annat än falla på knä och göra mig otörstig i denna evighetens kallkälla. Rödingarna är som vanligt svårflörtade. Fisken brukar kallas för fjällets Greta Garbo, skygg, oövervinnerlig, men vacker och efterlängtad. Trubaduren Kjell Höglund gjorde på 80-talet stor succé med sin sång Genesarets sjö. Kjell och jag var en gång i tiden studentkamrater. Jag minns fortfarande hur vi satt där om nätterna och klinkade på våra gitarrer och skrev ner lämpliga ord och fraser. Så tillvida sammanfogar denna oansenliga lilla fjällsjö ett genuint kamratskap. Skön musik, avslappnande poesi
och ett sällsynt spännande flugfiske. Jävlar, där var en liten spricka i fasaden kände jag, som myggorna hittade. Ja. Det viktigaste med en äggröra i min värld är att den inte blir torr. Och den ska inte ligga som en stor klump som du ofta gör på hotell. Ska inte du ha äggröran i botten? Ja, du gör så. Hörru. Ja, snyggt. Det tar mer sen. Ja, okej. Lite mackrad ängelse på. Markus har att göra där. Vi går på upptäcktsfärd längs livets stigar varje dag. Ibland finner vi nya vägar med nya spännande möten. Bara vi följer hjärtats kompass och att våga rita nya vägar på kartan, då hittar vi nog hem till slut och meningen med livet. Men vi är här nu, så det är viktigt att stanna upp, tänka efter, att njuta av nuet och fråga sig själv. Är jag på rätt väg? Är jag på rätt väg i livet? Men sluta aldrig att söka. Fram med kompassen. Ta ut färdriktningen och fäst blicken vid horisonten. Tack Bengt för att du filmade grabbarna under den här veckan på fjället. Någon gång i juli 2022. Tack för mig, Gunnar. Jag känner i alla fall att jag hade tur med vädret. Det är ganska skönt att åka. Ja, men alltså, det är skönt att åka härifrån när det är så här. Ja, ja, ja. Om det hade varit knallsol och solförmörkelser av insekter, då hade man ju kanske gömt oss från helikoptern. Skrivit med ved, go home, go back.